12 på den här telefonen. Inte ännu. Inte ännu. Nej. Men det känns bra med den frågan. Det var järnridån och det var Sovjetunionen. Så jag ville veta vad som har hänt efter att de har gått i opposition. De kan visa att de faktiskt har försökt att stoppa det här fuska. Vad kommer ni så mycket tid? Allt annat runt omkring. 5-1 mot AIK igår. Pratade med några kommissionstjänstemän som sa att det börjar liksom lite förändring, men det finns någon som funderar på att svänga. Nu gäller det bara att få upp dagens schema. Eftersom att jag blir sen ner så liksom blir det sjukt sådana grejer. Och så upptäckte jag precis att jag har två omröstningar som krockar. Hej Sara, jag är Kristoffer Kenner. Det krockar mina omröstningstider. Jag sa ju att jag skulle försöka fixa, men jag tror inte jag kan hitta en ersättare. Problemet är att jag kan inte flytta fram det hur lång tid som helst eftersom att jag landar ju så jävla sent. Ja. Ja. Superbra! Då ses vi snart. Ja. Merci pour onze vilain passagiers à onze sandwiches. Ja, vi hamnar ju i bil här från flygplatsen med idel andra kollegor, svenska kollegor. Och vi är lite stressade för att vi har omröstning i budgetkontrollutskottet om en kvart, tror jag. Och nu gäller att uppdatera alla funktioner på nätet. Var jag är någonstans har vi uppdaterat. Nej, nu står att jag är i Stockholm. Det står att jag är i Bryssel på hemsidan. Inte Nairobi. Frankfurt, för fan. Det är en fem minuter. Just nu röstar jag om ansvarsfriheten för EUs kommissionen. Och jag kommer sitta här i 3,5 timmar och rösta. Europeiska polisskolan som ligger utanför England har av europeiska revisorer fått en brutal anmärkning. Det var ju att de har nämligen använt EU-medel till privata utgifter för bilar, mobiltelefoner och möbler. Och det är inte riktigt okej. Okay. Socialistgruppen då, för en ungersk socialist som är liksom följer mig i det här arbetet. De röstar mot mitt förslag att rösta upp om att skjuta upp ansvarsfriheten. De förlorade också, så vi bestämde oss för att skjuta upp ansvarsfriheten. Sen hade jag ju skrivit då att ja, vi behöver ju den här informationen så att vi kan ge er ansvarsfrihet, om ni kan visa att ni faktiskt har försökt att stoppa det här fusket och försökt hämta tillbaka pengarna. Sen, då var de dumma nog att rösta mot även det. Så att, då betyder det att vi ger dem ingen ansvarsfrihet, men vi säger inte vad de ska göra för att få ansvarsfrihet. Är det så dumt som man blir bara trött? What do you want today? I have two different sorts of Gothenburg. Gothenburg? Yeah. Okay, cool. Sure. Brilliant. Cheers. Thanks a lot. See you later. Huvudsyftet är ju egentligen att det finns människor här nere som behöver snus. Och då tycker jag att de ska ha rätt på möjlighet att faktiskt kunna köpa snus. För jag vet ju själv, jag började ju ta ner snus för jag själv snusar. Och om jag inte hade snus här, då skulle jag ju sannolikt röka istället. Och det är kast. Det är livsfarligt. Och sen är det ju en protest. Det är lagom mycket sidorolina, tycker jag. Det är liksom inga kravaller eller att jag liksom skär hål i bildäck. Att ge människor saker och ting de faktiskt vill ha. Och något som jag är övertygad om inte gör några större skador, liksom, tycker jag känns som en lagom protest. Och så här är det hela tiden. Alltså, för det är just att det är inte givet på förhand. Det är ju så att i riksdagen sitter man ju sannolikt inte och förhandlar med socialisten. Så, men kan vi inte köpa det där, köper jag det. Alltså i god stämning, så som jag ändå har. Men här är det ju så, för att han vet ju att om inte jag kommer överens med honom, då kan jag gå till liberalen. Och då blir det ännu värre för honom. Och jag vet att om inte jag ger honom något, då kanske han går till liberalerna. Och så kommer de överens. Så att det är hela tiden det där liksom, ja, förhandlingsspelet. Men det är det som gör det så himla kul också. Att ja, allting är hela tiden en öppen fråga. Den som förhandlar bäst vinner. Och det ska vara jag. Mycket enkelt. Det ska vara jag.